Har förstört alla patent. Loppet, juniorchans. Snabb ut är tre Karin Victory som tar hand om ledningen. Utifrån ser vi galopp för 7 Vicky Vacky Vu. De är första häst i andra spår 6 Sincerius. Andra utvändigt för 4 Kentucky Zone. Tredje utvändigt 5 Noblesse Lemon. Ner i rygg på ledan 6 Sincerius. Diskvalificerad nummer 7 Vicky Vacky Vu Hanna Gustafsson. Tredje invändigt för 2 Gagarin ner. Fjärde invändigt är Dream on Spirit. Femte invändigt 9 Jefferson Bucco. Vi kommer upp till 500 meter på 1.16,3. Med 3 Karin Victory och Eline Zachariasson i ledningen. Har det bak sig 6 Sincerius Sofia Olsson Jakobsson. Som första häst i andra spår nummer 4 Kentucky Zone och Sofia Bjergestad. Tredje invändigt 2 Gagarin ner, Stian Stoum. Andra utvändigt för 5 Noblesse Lemon Elias Karlsson. Tredje utvändigt 8 Brio Launcher med Alex Persson. Fjärde invändigt 1 Dream on Spirit med Saga Laursen. Femte invändigt 9 Jefferson Book och Vilma Karlsson. 1200 meter kvar till mål. 3 Karen Victory har kommit upp till 1000 meter på 1.19,6. Eline Zachariasson i ledningen med Karin Victory ger sig ut på slutvarvet. Inga rörelser från kön med 900 meter kvar till mål. Från Åmålstravet, Tony Magnussons stall, kommer den 7-åriga madammen efter Crown Camp Karin Victory som leder nu med 750 meter kvar till mål. Kentucky Zone på utsidan. Nu finns luckan för 2 Gagarin ner som finns som en fjärde häst i rygg på ledaren nummer 6 Sincerius. Som femte nummer 1 Dream on Spirit bakom 9 Jefferson Bucco och 8 Brio Launcher. 1500 meter på 1.19,1. Vi har 500 meter kvar till mål där. Där framme ser vi nummer 3 Karen Victory med 4 Kentucky Zone på utsidan. Sofia Bjergestad kollar sig inåt över sin vänster axel. Ser 3 Karen Victory som tar emot med näbbar och klor. Som tredje gäst har vi med 300 meter kvar till mål nummer 6 Sincerius. Liten lucka ner till 2 Gagar. Riv ner. In på upploppet är det grepp i mittbanan för Kentucky Zone. 6 Sincerius provar via stretchen längre ut nummer 2 Gagar. Riv ner. Men det är Kentucky Zone som är på väg mot karriärens första seger. 4 Kentucky Zone.